Då är vi tillbaka! Så då, grabbar och flickor och allt vad det är. Då är det dags igen. Ska köra, det är menat. Det är menat att vi ska dra till Pirates. Superbonus, för det händer ju inte. Här har vi någonting där. Lite upgrades, det hjälper ju. Det hjälper ju lite, men det är ju någonting i alla fall. Odd, titta. Nej. Där är den dock över, där är den död. Yeah. Om inte, vi kan få en kista, men det tror jag inte. Oh, nej. Där. 75 spänn dock. Mm. Bättre än inget. Går det inte här så går vi tillbaka till Sweet Bonanza och så fram och tillbaka. Ni vet redan. Ja, oh, nej, den här kan faktiskt vara bra nu, ser jag här. Titta här. Titta här, pojkar och flickor. Titta här. Flippa en bonus. Nej, det gör den inte, jävla fan. Ja. Oh. Ah, ja, men den är 20 spänn. Åh, titta. Aj, fan vad synd med. Den är ju låst. Helvete. Den är ju tyvärr låst, men... Ja, bara... vänta. Det är inte kött. Nya möjligheter. Det är inte kött. Det här kan fan vara nästan hela borden. Nej, det kan inte längre. Eller, kommer jag ändå flippa en bon? Åh, helvete jag blev. Åh, det är train. Money train, kom igen då. Det är ändå en helt okej insats. Flippa en bonus därifrån, ni tågjävel. Kom igen. Bonus! Ja! Kolla det, mannen. Let's go! Tillbaka med Pirates. För helvete. Vad fint det är. Så ja, det är makalöst att se du, Pikejävel. Ja, och. Det är jag. Ja, det är ju makalöst det. De bara fortsätter, du vet. Och vi har en kista där. Kanske att vi får en till. Ja. De var bara tvungen att dra en sida åt vänster. En jävla fågeljävel. Kom igen då. Bonus time. Let's see. Skit. Dåliga spins. Dåliga spawns. Helvete. Okej, kom igen då. Vi har en till spawn då. Kom igen då. Gör denna spawnen. Kom igen, var bättre. Alltså, det är makalöst. Vad dåligt det är. Det här kommer ju gå åt helvete med. Det ser jag redan nu. Ja, du ser. Ja. Om jag ändå gör något vettigt. Nej. Det här med Pirates. Det blir inget. Aj. Ja, men för helvete. Ja, det är någonting. Men jag tror inte det kan hjälpa mycket. Alltså om jag ska vara. Nej, du ser. Det hjälper ju inte mycket som sagt. Det är ju väldigt lite den gör. Det är kött där va. Jajamän. Ja, nej. Kolla. Och kanske. Ja, fast det kan inte göra så mycket. Det är bara om vi får en popcorn. Det får vi inte. Den kan inte göra så mycket det. Och den är död där va? Nej, den fortsätter. Kom igen då. Retrigger. Den kan ju faktiskt flippa en retrigger. Just det. Där är den död dock. Men där är den. Och där är den död. Jajamän. Ja. Stabila 72 kronor. Det var ju katastrofal bonus det där. Det är det värsta jag har sett idag. Big bonus. Det där var fan illa alltså. Men vi fortsätter. Vi ger inte upp. Ställ oss ut, vi måste få oss.
fan med Jesus. Kolla, det gör de med. Kolla, kolla. Bråkar med era jävlar. Nej, du skojar. Kom igen! Det är ändå skjut bonusar när jag jävlar. Ja! Ja! Bang! That's what I'm fucking talking about! Kom igen då! Där har vi den! Fan vad ljud! Fan vad ljud! Oj, jag pojk! Kolla nu, vi får en större bräda här på grund av kanonkulan. Där får vi den. Ja, du lille! Det här du! Det här du! Det här du! Kolla här, titta där, titta där! Kolla, nu! Kolla, gånger två! Gånger två! Det är bra, det står vi! Det hjälper, det gör inte! Tryck på knappen! Jävla pågen! Ja, bråka! Nej! Ja, nästan två! Så det är 6 kronor, så det är ju inte jättemycket egentligen. Men det är att de här jävla bolagarna kostar ju jävla mycket. Där, ja, det är det bästa vi kunde ha fått. Det är fan det bästa vi kunde ha fått. Titta här, titta där, titta här, titta där. Kolla där, kolla här. Nej, ja, kolla här. Det är ju så fint. Titta från Spanien, det är bra Spanien. Oh, titta här, titta där! Kom här, kom här! Det hjälper! Det är röd där uppe! Kolla grön där ner! Eller jo, inte! Kolla! Oh, fan bra! What?
bra. Ja, har du. Fina grejer. Yeah.
ändå fram oavsett. Det här är fan, det här är sjukt bra. Okej, en upgrade, det är fan. Om de bara visste hur mycket vi sitter på. Ja, det vet de säkert. Ja, titta. En splitteroni. Ja, där har vi bonusen. Ja, vänta. Kan vi inte dubbla? Ten. Jajamän. 10. Ja, det är ändå profit. Det är ändå 50 kronor profit. Ja, visst. Han är all in, stacken. Ja, vi hade fått trips typ. Man är, oh my god, vad. Kolla. Helvete. Dubbla insättningen, 4. Det blir ju 10. 10. 10. 10. Jajamän, snyggt. 400. Aha, du vill komma med dina stålar, men du. Oh, nej. Åh, oh, du mild. Har du mild? Ja, det är en vanlig hit. Jag vill inte dubbla på mot en 10. Nej, din jävel. Men det är rätt. Man behöver inte överdriva. Det är ju blackjack. Det är, ja. Vi var på väg till Raptor och snubblar in på blackjack. Det är sånt som händer. Precis, på Levi. Tintin. Las Vegas. Ja, du mild. Tryck på det där nu om ni vill ha. Ja, vi kör utan Cyrus, skitsamma. Ja, blackjack. En blackjack. Ingen pair. Okej, det är bra. Det är bra, vi fick inte ens en cyber. Ska vi ta på den då? Vi tar på den, stanna på resten. Snyggt. 19, bra jobbat. Kom igen, 10. Jaaa! Man, vilken call! Vilken call, bror! Åh, stegen har varit fin. Skitsamma, där det var bara, där var 100 spänn för sig. 10, kom igen, 10. 16, tack för det. 16. Nej. Nej, där drar vi. Tack för mig! Kom igen, 3. 3, den är där. Den är där! Ah, 29, helvete. Oh my god, det är 200 x med. Yes, okej. Okay, det är profit. Det är inte jättemycket profit, men det är profit. Nej, skitsamma. Vi drar från roulette innan det spårar. Där då, kolla. Vänta. Nah, den är ganska dålig, är den inte det?
Det hade varit bra om den hade fått tåget där. Tyvärr inte. Ja. Betala lite stålar i alla fall. Åh! Oh! Det är fan inte kött. Det är inte kött. Det är inte kött. Det är inte kött. Det är inte kött. Kom igen då lila där så har vi den. Eller där, eller där, eller där. Nej, lila. Okej då. Okej! Ja. Bang! Så ja! Vänta, den gör det snabbt med, eller? Ja, det gör den. Det betyder att detta är bra. Ja, det var inte så jättebra, men... Eller? Ja, det var ju skit, vad fan. Vi har ändå feta, vad heter det, symboler med. Ja, men... De gröna är bajs, de är horse shit. Kom ändå, tryck på knappen, din fågeljävel. Nej. Alltså, det är ju så jävla lönlöst att få tåget om man ändå inte ska göra någonting, tänker jag. Röd. Ja, vänta lite här, det är inte över än. En skattkista med. Skattkista... Nej. Kom igen då, grabbar och systrar och allt vad det är. Kan vi få en skattkista i början? Blå, någonting, gör något. Nej, skit. Samma då. Rött, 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 rött. Nej! Nej, mannen. Den där borden var galen om vi hade fått fågeljäveln med. Ja, jag tror den kommer dö. Ja, det händer ingenting. Jag tror den kommer dö. Jag tror den är död. Helt stendöd. What? Ja, nej. Oj, oj. En spin. Oj då. En liten skattkista med. Oj, vad mycket den kommer göra. Jack shit. Ja, oj. 250 spänn, tack. Ja, vänta. Vänta, vänta! Onyckel. Nej, snälla. Fint. Tåget. Har du milde? Vänta här lite. Tåg och nyckel har vi. Vänta, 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 vänta där. Kanske var bättre än vad jag trodde. Oh my god, den guldiga. Den guldiga, snälla ge oss den guldiga skattkistan. Den är skit, snälla. Kom igen, guldig, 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 guldig. Guldig, ja, kom igen, fortsätt. Oh, retrigger, kom igen då, en guldig skattkista. Jag ber dig, jag ber dig, jag ber dig. Nej, eller vänta. Nej, han är fan med. Okej, de röda tar lite. Åh, 25x! Du, vänta lite här, fan du. Det här du. Han har redan 200 k på sig. Eller 200 k. Åh, kom igen då. Oh my god, om han dödar han. Det här kan bli bra om han dödar han. Kom igen, döda han. Ta han. Ja! Kom igen, det händer. Kom igen. Vad är feting där? Typ var en vodka line. Okej, det var det inte. Han utmanar han röda. Det är ändå helt okej, mannen. Ja, det är ändå fem, alltså det är ändå, det hjälper ändå. Och så har vi en tree, en till. Vilken var det som dog? Det var grön. Ah. Okej. 800 spänn där. Money back. Röd med. Grön, jajamän. Titta, kom igen. Ja, skattkistan med. Lysande! Wow. Lysande, kom igen. Kom igen då. Där då. Bra, var bra, bra. Nej, det är skitspons. Och det är bra, det var bra grejer. Där då, kom igen. Lila. Nej. Vänta, det är inte över. Det är över. Ändå bra. Bråk. Yes. Skottlossning! Jag har aldrig varit mer glad för en skottlossning. Kom igen då. Gör det då. Nej. Åh, oh, yes! Kaching, sa det bara. Sapp, sa det. Otroligt. Tillbaka rött. I bonuslandet. Jajamän. Och nu kommer fågelfan ut med. Ja, han har ju inga bra boards whatsoever. Han kommer dö direkt. Han kommer så dö direkt. Det känns så bra. Ja, han kommer dö. Kan man inte skippa? Nej. Det är ju ingen mening att han överlever ens. Nej. Eller alltså, det är alltid med. Det är ju klart, det hjälper ju om han överlever. Jag säger ju inte att det är dåligt att han överlever, men det händer ju inte. Kom igen, då kan den hjälpa till då. Åh! Jo då. Det är bra. Det är bra. Jo då.
Någonting är det ju. Kom igen, en till skattkista då. Jajamän, och så är det bråk med. Nej, det är det inte. Helvete med. Jag vet inte om man vill ha bråk eller vad fan man vill ha det. Nej. Det kanske ändå blir bråk. Ja, det blir bråk. Det blir jävla bråk. Kom igen då, skjut TNT-en. Jag vet inte ens om de kan skjuta TNT-en, men... Jo då, man kan skjuta TNT-en. Det är bra. Yep. Och så får den en spawn location precis där. Det är klart. Upgrade. Bråka era jävlar. Nej, skit i det. Jo! Oh. Okej, okay, det hjälper. Okej, okay, ja. Kom igen, bråka. Det är bråk. Det är bråk igen. Kom igen då. Kan de göra någonting vettigt här, tror du? Det får vi se. Nej, det finns ju ingenting att skjuta på. Förutom de själva. Ja, förutom varandra. Men, droppa något fet. En blå... Wow, det är skit. Grön, blå, något. Hallå? Nej. Lila där uppe, nej. Blå? Nej. Ja, men det är ju otroligt ju hur mycket denna pejar. Jajamän. Bang! Vadå långtråkigt, man? Där är slotten. Bråka. Åh, jävlar vad dålig det där kommer vara. Åh, fy fan vad dålig det där kommer vara. Jag ser det redan hur dålig den där kommer vara. Lila där nere. Ja, den här är ju klappkass. Vi har ingen kista, vi har ingenting. Nej. Den här är klappkass. Den här är inte bra. Inga upgrades, nada. Ja, bråk, jo då. Vänta, okej okay, då kanske. Det kanske inte var så dåligt som jag trodde. Vi får se. Vänta, nej det kanske den inte. Nej, vänta fan här lite. Kom igen, flippa dem. Ja, men det. Till nyckeln, mannen. Shit. Ja. Ingen dynamite. Nej, åh, det här är bra. Den pejar, lila pejar ju. Bråka. Nej men, skit. Fy fan nu, jag visste inte vilken jag ville ha där. Det är det som jag bara såg det. Jag visste inte vilken jag ville ha där uppe. Ja. Kom igen, snälla bara droppa en till. Snälla bara en till. Nej. Jag vet inte när jag ska ta ut, men åtminstone 4. 4,5. Ja, jag tänker med 4,5, men vi får se. Ja, kolla här. Kanske inte var så dumt besluten då. Kista då! Okej. Men det är... Okej då, kom igen. Fågeljävel! Kom igen då, fågelfan! Snälla. Oh my, vad fan. Jag drogar ju ner sig den jävla fågeln. Ja, alla bomben. Kom igen då bomben. Kom igen då. Oj. Vad är det jag gör? Jag vet inte. Kom igen då. Jag vill att fågeljävel ska fånga upp säckar. Fånga upp mina säckar, snälla fågelfan. Kom igen då, droppa något fet. Nej, det är det sämsta jag har sett idag. Inte ens en upgrade, inte ens en bomb, inte någonting. Kom igen fågel, droppa. Yes! Kom igen snälla! Jag vill att du ska fånga mina 500 säckar. Eller 500k-säckar. Kom igen. Okej. Okay. Alltså jävla vad lite pengar den tar dock. Mm. Det är fan inga upgrades whatsoever. Nej, där är det orden med. Jävla dålig bandit det. Ja,
Se där. Se där, se där, titta där, kolla här. Oh my god. Bråka? Nej, ni behöver fan inte ens bråka. Oh! Helvete! Hur fan switchar han så mycket? Så ja, kom igen, upgrades. Ja, den var ju skit, men det är ju bättre än inget. Och en bomb. Bomben. Åh, oh, vänta nu lite, denna först innan bomben. Åh. Oh. Den hade varit otrolig att få. Det är de blå droppare. Det är en blå droppare. Blå. Blå! Ja! Ja, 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 ja. Yes, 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 yes. Kom igen, ge oss någon feting. Alltså så här, upgrade. Feting upgrade. Nej. Blå tror jag inte ens jag uppgraderar den enda gång. Som jag ser. Det är det nog inte. Okej, vi har hela borden nu. Röd där nere. Ja, oh, eller där menar jag. Precis, det var exakt där jag ville ha den. Det var exakt där jag ville ha den med. Kom igen då. Det är ju en kista till. Jajamän. Och de stäkade. Nej, fan, jag trodde de skulle bråka. Eller? Det kanske de. Nej, det gör de inte. Ja, oh, vänta, det är en bomb. Det är en bomb dock. Det är en bomb. Kom igen då. Få bra spans. Röd där uppe. Ja, oh, vänta. Är det så dåligt då? Ja. Ja, det var dåligt. Det var fan dåligt. Du hade rätt, Pike. Mm. Fan. En blå till höger så. Ja. Nej, vad nära. Fan, jag tänkte att lila skulle ta den. Lila då, lila, lila. Så vad fan är det, mannen? Lila, snälla. Så brur. Okej, det är ändå tåget. Den kanske kan switcha runt någonting. Fast det tror jag inte. Kanske om den får en retrigger i sig. Men lila, det hade varit makalös. Men ändå dör inte. Dör inte, dör inte. Tryck igen, yes, bra. 5x, bro, what the fuck. Kom igen, retrigger, retrigger. Gör det. Gör det, retrigger! 5x igen, bror, va? 30, oj då, 30. För helvete. Oh, nej, den är död. Snälla då, blå, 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 blå. Nej, fel ställe, blå. Där då, snäll. Okej, okay, ja, det är någonting. Ja, det är någonting. Kistan tror... Vad fan är det här? Oh my god, no way. No way. Ja då. No way, no way, no way, no way. Vänta, det här. Det maxar i symbolen. Oh, och du milde och fågeljäveln kommer ju med. Kom igen då. Doppa lila. Vad vill vi ha? Han typ där. Han lägger sig där, det är klart. Så, åh, han kommer dö direkt. Jag ser det redan. Han kommer dö direkt. Jep. Nej, nej, det gör han inte. Kom igen då, fånga lila, snälla. Gör inte bort dig. Alltså, nej, vad gör han? Nej, vad gör han? Hur är det möjligt? Hur är det möjligt? Jag visste det. Blå, kom igen. Få en bra respawn. Nej. Eller? Nej. Bråka. Var låst. Ja. Ja, ja, det är ju 500 spänn igen. Ja, sista spinnet för dagen. Bra profit sen då. Ja, det skulle jag fan säga. Jävligt bra profit. Då så, då vill jag väl ändå tacka för att ni har kollat på denna streamen och vi har ändå tagit oss från 2 till 5000. Vi gjorde det igen, Samuel. Vi lyckades. Det är Pyros och det är Sweet Bonanza och det är... 100% profit än så länge. Jajamän, så att... Men tack för att ni har kollat i alla fall och ha det fint.